stackars, jag kommer inte ut. Tackar. Det är så här, det här man har män till. Öppna dörren för sina tjejer. Vi ska åka till Brunneby Musteri som är en gårdsbutik som säljer massa hemmagjorda och närproducerade grejer. Och sånt gillar jag jättemycket. Alltså den här gången får du inte äta upp hela bordet. Det är ju det som är det bästa. Så här. Äppelsider, äppelmust. Jag blir så exalterad när jag kommer till sådana ställen. Och det finns ju lite annat och inte det här standard som är överallt på ICA och kul att provsmaka grejer. Mm, den här var supergod. Tranbär. Ska du gå igenom alla eller? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Du ska inte smaka alla dem. Jo. Nej, men ska du äta kolasås nu? Tar man bara lite så här. Marcus skäms ju lite över mig när jag går fram och vill testa varenda saft och varenda cider på det här provsmakarbordet. Det är ju, alltså de tjänar ju på det. Jag handlar ju hur mycket som helst där. Så jag skäms inte. Alltså tänk, för typ 3,5 år sedan så var vi här i Linköping och jag typ var här för första gången. Och sen nu står vi här och har Tindra med oss liksom. Ja, det kanske man inte hade tänkt sig. Jag hittade Marcus på en sms-app när jag skulle lägga till min klasskompis som har samma efternamn. Sen började vi skriva där i kanske 2 år och sen så kom Marcus till mig och träffade mig i Örebro. Jag sa till mamma att du var släkt, att du var kusin med min klasskompis och hon trodde det i typ ett halvår tills du råkade avslöja det. Eller råkade, hon pressar ju mig. Hon fattar att det var en lögn. Nej. Jo. Jag sa till min mamma att Marcus var släkt med min kompis Pontus. Så bara, Marcus och Pontus, de är släkt. Ja, fast du gör ju för dina föräldrar med. Vi har träffats flera gånger. Inte flera gånger. Du sa att du hade träffat oss och sen sa du typ att jag var troende. Nej, det har du hittat på. Nej, jag tror han sa att jag var djupt troende för att de skulle tänka så här, ja men det är lugnt. De kommer inte ligga eller typ. Jag vet inte. Nej, inte dit igen. Va? Inte ställa dig där en kvart nu igen. Jag tycker inte om att ljuga. Men alltså det är lite kul så här i efterhand. Och annars vet man ju inte. Vi kanske inte hade liksom ens träffats eller någonting om det inte hade hänt. Så jag ångrar ingenting. Du, vad säger som att öppna ett eget musteri när vi blir gamla?